säkerhet och kampen för allsvenskt kontrakt. Redan säsongsupptakten fick sig en rejäl törn när Per Fahlströms ersättare i målet, Lasse Eriksson, missade matcher på grund av skador. Eriksson som storspelade i segermatchen mot Elfsborg för en vecka sedan, inte minst. Djurgårdens danske nyförvärv i höst, Bo Andersen, gjorde ikväll sin 8:e match. Har med sin proffsrutin betyder mycket för tryggheten i försvarsspelet. Djurgården har tagit många enpoängar i höst, men förlorade senast mot Helsingborg. Hammarbys Patrik Andersson, tvåmålsskytten mot Elfsborg, får nästan läge i inledningen, men Andersen har kontroll. Lasse Erikssons första ingripande kommer efter Charbel Thomas försök här. Thomas segerskytt för Djurgården i derbyt i våras. I nästa omgång mot Göteborg måste Hammarby spela utan Johan Andersson som drog på sig sin 5:e varning. En av totalt 10 i ett derby med en hel del nerver utanpå. Bara några halvchanser tills Thomas tar sig ända ner till kortlinjen och skickar in bollen, och då blir det mer än en halvchans för Lukas Nilsson. När hörnorna kom, kom de på rad här för Djurgården. Djurgården som fortsatt att trycka på. Lukas Nilsson försöker utifrån den här gången. Nilsson som i långa stycken var lite för ensam på topp för att kunna ställa till det på allvar. Hammarbys tur att slå hörna på hörna. Och Hans Eskilsson gör 1-0 efter 36 minuter på den 4:e i ordningen. Hans andra mål för året kom inför drygt 21 000 på Råsunda. Snabb Djurgårdskontrik, Toma igen. Enkelt för Eriksson. Hammarbys lyft efter ledningsmålet var markant. Kai Eskelinen och ribbans underkant. Mikael Andersson satsar också han på skott. Och en sån träff sen. Precis som för Eskilsson var det här mål nummer 2 för året för hans del. Bara 6 minuter mellan 1 och 2-0. En uppmärksammad situation precis före pausvilan när Djurgårdens Magnus Samuelsson ska slå bollen över linjen. Hans Berggren fullföljer och en irriterad Samuelsson gjorde sådär. Det och efterspelet resulterade i varningar till Samuelsson och Patrik Andersson. Men vi sätter punkt för första halvlek med Kennedy Bakircioglus specialare. Hammarby ledning 2-0. Hur vänder Djurgården det här? Ja, framförallt måste vi komma högre upp i plan. Vi har hamnat alldeles för långt ner. Vi måste jobba mycket tuffare på andra bollar. Det är där de vinner och får behålla trycket på oss. Charbel Thoma inleder Djurgårdens måstejakt på till att börja med ett reduceringsmål. Lasse Eriksson. Och fortsatte den i sin helhet chansfattig andra halvlek. Ut till Pierre Gallo. Magnus Persson. Och inhopparen Fredrik Dahlström gör det där reduceringsmålet 9 minuter från slutet. Hammarby och inhopparen Christer Forst. Där. Under intensiva slutminuter. Slutskeden när Marcus Karlsson får sin andra varning och tvingas lämna ödesmatchen. Djurgården står inför en milt sagt tung allsvensk avslutning. Vi är mycket besvikna. Som vi agerar i första halvlek så är vi inte värda att ligga på en bättre placering än vad vi gör idag. Det slutar 2-1 till Hammarby. Lasse Eriksson får sista ordet efter den andra raka segern. Men vi har ju två lag som är i paniksituation nästan, och vi kanske kan ha nerverna lite mer under kontroll, lite mer rutinerade spelare hos oss. Kanske det som avgör.